Du gör vi åter igen. Klart för start. Lopp 8. Högst lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Och då var vi iväg här i dagens åttonde lopp. Vi har snabbt ut på startfållan här. Nummer 1, Pascal 2 med Signe Nyblom. Som på sin utsida har nummer 3, Månstorps Vilda och Meja Olsson. Därefter följer nummer 4, HG Tough Love med Lisa Nidel, som i sin rygg har Kina Puff och Christian Simonetti. En liten lucka då ner till 6, Farmers Racer och Vilja Happakangas. Och fältet avslutas nummer 7, Amorillo Doll och Kerstin Lidmer. Men det är körning fram i täten. Pascal 2 och Månstorps Vilda. Dessa två har dratt undan lite före nummer 4, Tough Love, som i sin rygg har nummer 5, Kina Puff. Större lucka då ner till Farmens Racer och fältet avslutas med Amorillo Doll. Men i täten så är det Pascal 2 som har Månstorps Vilda på sin utsida. Därefter följer HG Tough Love samt 5 Kina Puff. Lite längre ner så har vi Farmens Racer och Amorillo Doll med Kerstin Lidmer. Men en liten kort galopp där på hästarna är fram i täten. Vi har Pascal 2 som på sin utsida har fortsatt tryck av Månstorps Vilda. Luckar hon ner till tredje hästen som är HG Tough Love. Därefter följer Kina Puff. Lite luckar hon ner till Farmens Racer och Amorillo Doll. Men när vi lämnar oss slutsvängen så är det dessa två fram i täten som har fightats hela tiden. Pascal 2 och Månstorps Vilda sida vid sida har dryga 20 meters ledning före. Nu har vi en ny ledare här in i slutsvängen. Då. Det är Månstorps Vilda med Meja Olsson. Därefter följer Pascal 2. Vi har HG Tough Love och Kina Puff. Farmers Racer närmar sig också, liksom Amorillo Doll. Men in på upploppsrakan så är det Månstorps Vilda med Meja Olsson i ledningen. I ryggen kommer Pascal 2 med Signe Nyblom som har bra form för dagen. Nu har vi upploppet kvar här i dagens åttonde lopp. Högslopp, alltså ett 1140 meters lopp med punkt 21 som tillämpas. Och det är Månstorps Vilda och Meja Olsson som håller ledningen. I open stretchen så kommer Pascal 2 med Signe Nyblom med en sista attack här. Nu börjar vi närma oss mållinjen. Det är Pascal 2, det är Månstorps Vilda och det ser ut som att segern kommer gå till Jägersro genom nummer 3, Månstorps Vilda och Meja Olsson.